tycker att det är roligt när man kan komma in i en egen värld och leka. Det ser inte ut som ett hus. Alltså, det ser ut som Mumin. Man får leka och undersöka och gå in i mörka utrymmen och i ljusa utrymmen. Det allra roligaste som hon fanns att göra. Det var nog att åka rysningskanan. Akta! Åka kanister. Mumin är ju en sån fantastisk karaktär. Han är på allt sätt så där lätt att ta till sig. För han är snäll, han är nyfiken. Och han är på något sätt en väldigt bra kompanjon när man är ute på äventyr. Hon är nog gör. Annan skurk. Jag går ner till vattnet här under. Jag tror att Tove skulle ha tyckt att det var en fantastisk utställning. För hon var ju själv väldigt så där lekfull. Och jag tror att som en liten kvinna så skulle hon genast ha hoppat upp och på ensliga bergen och åkt kana ner. Och velat prova på allting. Jag menar, det är det som är bakgrunden tror jag till hennes historia. Att hon själv tyckte om äventyr och att leka väldigt mycket.